satana. Dock är död. Dock? Ja, polisen säger att Dock är död. Fan, Dock. Det var ledare, ja. Säg det. Ja. Vi blev fan då? Vi blev invaderade. Det kom två stycken helikoptrar. Och bomber sönder hela skroten. Allt är förstört. Och jag lyckades fly från sjukhuset. Är du ensam kvar nu? Jag vet, jag har inte hört någonting från de andra. Ingen som svarar på radio eller någonting sånt. Men polisen ringde mig och sa att Dock är död. Jag vet inte. Jag fattar inte, vad är det som händer? Jag vet inte, jag vet inte vart vi ska. Ja, ni har ju hela basen fylld av idioter här då. Frågan är om Håkan vill skjuta kanske, vill du med den här? Ja, Frontimer skickar ner mig ju. Jag är ganska duktig på att skjuta. Du är det? Ja, jag kan skjuta. Vänta. Vi Håkan i jävla kanonen. Ja. Vad kan du köra då? Okej. Ska du skjuta Håkan? Ja, jag sa det ju. Då så. Ja, jag har ingen... Det är bara att skynda bort. Då ska vi se. Då klättrar upp här då. Asså, alltså, kan du få göra det här på en sol idag? Det regnar ju skit mycket, ja. Då, asså, vad? Jag sätter ut GPSen där till dig. Inga pengar, men jag behöver mat och vatten. Yeah. Kör inte så jävla få... Det regnar, det piskar i ansiktet på mig. Du får blunda, Håkan. Ja, du får blunda. Ja, jag blundar ju. Ja, kan du ducka lite av det sker bakom kanonen där, ja? Ja. Kör ena bil. Ska jag köra? Ja. Jag har inga nycklar där. Åh, fan, det satt ju i. Det är all around nycklar, all around. Vad är planen nu då? Jag blir god macka här. Efter va? Jag tänker så här nu, så att de är inne i vårt camp. Där jag åker upp på berget där bakom. Precis, så ta berget precis ovanför basen. Vad fan har ni basen då? Jag markerar ut den på GPSen, Håkan. Ja. Så följ vägen den. Ja. Jävla skitväder det var. Belysning av. Ta belysningen. Ja. Där. Vart fan har du ditt folk då, Håkan? Dock är död och de andra vet jag inte. Ingen aning om vad fan som har hänt. Vi blev ju fan överrumplade av snoten här. De bombade ju skiten och hela skroten ju. Nej, jag tror inte det. Men då tror du inte? Allt de har nog sprängt. Fan, Håkan. Ja, det suger. Men nu får vi ju lite comeback på mexikanerna. Ja, vad fan är det? Det är skit. Var försiktig mot landminer, det lägger de. Landminer? Du berättar för Håkan hur det går. Var ringer han nu? Sylvester. Oh, Engelsman. Ja, Håkan. Har du en sniper på dig? Ja. Tjena, vadå? Hänger du med Sandy Spikfolket? Olös med den där uppe på berget. Ja, jag hänger med... Vadå? Sandy, vadå för något? Sandy-folket, ni där uppe med kulsprutor och sånt vatten. Ja, men vi... Ja, vadå då? De militanta sprängde eran vän, vatten. Vad fan är du säger? Ja. Hur var vi... Militanta sprängde eran vän. Hur fan... Vem då då? Jag har ingen aning. Vad heter han som var i bilen, vatten? Du borde gömma dig, gubben. Vi kommer med missiler. Han pratade... Och flygplan. Han pratade som en robot. Vadå, vad heter... Kan fråga vad han heter? Vem har du skjutit? Ja, hur ska jag fråga vad han heter? Han är sprängd. Vad då? Är han död? Jag vet inte om han lever eller inte. Men jag vet att militanten kom och... Upp till vänster. Vad satan du säger? Var är du någonstans? Var är jag någonstans? Ja. Upp där på stigen. Om du vill prata med någon, ring min patron. Vad då? Vad heter han? Eduardo Raúl Ortega. Okej, jag ringer han. Hej. Bra, vad då? Nu ska vi till krig här.
Vad satan. Hörru, vi har ett problem här. Ja då. Vadå? Jag har fått höra att ni har sprängt sönder min kompis. Nej, det har vi inte gjort. Nej, då. Nu! Nej, vad fan, Håkan? Nu, nyss var vi ju på verkstaden, Håkan. Vad fan? Ja, det är fan sant, ju. Ja. Vad satan? Upp på berget nu, vad fan, Håkan. Ja. Jag har inte sprängt någon jävel. Vi kommer så fort vi kan. Vad sa du? Det börjar bli... Det är jävligt röret allting nu. Det är krig nu, Håkan. Kör upp för följden hela den här vägen. Dö! Vi alla lär ju vara där uppe, tänker jag. Man parkerar så kulsprutan ser framåt. Ska upp här då? Upp till höger här. Aha. Så du kommer upp för kanten. Höger. Bra, bra. Och sakta ner här nu. Du kommer aldrig kunna skjuta ner. Du, jag sprängde en bil härifrån. Lite mer fram, Håkan. Lite till. Stopp. Är du säker på det här? Skotten har vi inte fram härifrån. Det gör de. Jag sprängde om deras bilar förut. Hur lugnt som helst. Håll koll runt bara, så drar jag upp. Backa bak, Håkan. Nu, stanna bilen. Nu tar vi den fight. Vad säger du? Ska vi ut? Här ligger han ju! Ja, behöver ni någon bandage eller? Alltså, ja, jag tog bandage, jag har tre stycken. Ja, jag tar. Han här har en vapen, vad fan tog jag den? Nej, jag tog den, han hade en häcklar till. Ja, allt de har. Ja, satan. Ska jag köra? Ta med bilen. Ja. Du tar med bilen och så går jag och... Ja. Gå ner bilen, Håkan. Ja. Följ efter mig.
Oj då. Går det bra alla? Fan vad de bara öser alltså. Ja. Vad gör vi nu då? Jag kryper inte, jag sitter i en bil. Taket... Vi är på vänster om kampet där. Taket var det någon, jag tyckte jag såg någon. Vad sa du Håkan? Jag tyckte jag såg någon på taket. Jag kör upp till vänster så får lite höjda. Ja, gör det. Just det. Vad har jag? Vad har ni gjort då? En liten stund. Jag tar skydd. Ja, det är gott. Ja, vad sa jag utan? Jag tror nog fan att alla mina är döda nu. Jag vet inte fan vad som har hänt. Jag, Barry och Håkan, vi sitter i bilen till vänster om kampet gör vi. Ute i skogsdungen. Det som kan de har jättemycket C4. Det som kan hända att om vi åker in dit, då kan vi stendö. Mm. Om vi vill rensa dem utifrån och sen gå in. Jag vet inte. Mm. Håkan, mm. Backa bak. Mm. Åk mot porten. Jag ska visa. Den vägen. Och så. Då kommer vi åka med båda fordonen mot porten. Vänta till nästa fordon kommer, alltså min bil. Vi åker på. Plocka upp allting du hittar. Och sen så håll... Vad heter det? Så skriver du slash skär av huvudet. Nej, det kanske du. Ja. Ta inte upp Edvardo. Låt han ligga. Ta alla hans grejer och telefon. Lägg en extra salve i hans huvud. Är inne nu? Ta kort på han och skicka till mig så ska jag ringa en av de här jävla fjolperna. Om du har skott till det, gör det. Vänta, jag ska ringa Fredrik. Ja, han som ligger där och AK och M4 på sig, eller en häckle menar jag. Fan, kan jag plocka det här? Ja, ta han. Thank you.
Han bara sa så. $45,000, hur fan kan han så jävla mycket pengar? $45,000 i cash. Och stannar du där uppe. Passera framåt. Första bilen håller vänster, andra bilen höger. Är vi i andra bilen? I andra bilen. Jaha. Vad fan är det här? Ni håller till här. Åkan, du fattar inte hur mycket tillit jag sätter till dig nu. Ja, jag fattar dig. Jo, den där snubben där nere. Som jag plockade skit av nu. Han hade en hel jävla hög med kontanter på sig. Ja, skit i kontanterna nu. Ja. Men sen, då var fan är det vår bil, jo! Precis, det är mexikanerna som har tagit den. Vad satan! Var här uppe förut. Fan är de nu då? Ska vi... Nu hoppar vi... Hoppar ur bilarna och så clearar vi hela kampet. Jaha. Där är den här jävla. Kan du vara där inne? Hallå där! Man kan inte gå in i husen, Håkan. Nej. Jag var där då. Jag blev skjuten! Au! Så var det. Alltså jävla ljuddämpare alltså.